Ett axellångt hår som tvättats dagligen kan utsättas för över 1000 schamponeringar. Det finns ett behov av rengöring i och framförallt närmast hårbotten där fett och smuts bildas. Men att tvätta hela hårlängden på samma sätt kan få förödande konsekvenser. Håret torkar ut, klyvs och kan till och med slitas av trots närande ämne i ditt schampo. Detta har man fram tills idag försökt reparera med hjälp av balsam eller inpackning som till stor del är kosmetika. Med wetsuit så kapslar du in hårlängden, fyller hårstrået med protein, fuktbevarande ämne och sen sluter du fjällskiktet. När du sedan applicerar ditt schampo närmast hårbotten och det rinner ut över wetsuit så försvagas tvättkraften i schampot. Du får därför ett perfekt rent lyft närmast hårbotten och ett milt närande kurbad på längden. Det ökar chansen till ett långt och vackert hår på riktigt och det tar fram det bästa ur ditt schampo.